Jag har placerat Erling Braut Haaland i Kiruna FF och Kylian Mbappé i Trelleborg FF. Båda två lagen spelar division 2, men så långt ifrån varandra man kan komma i Sverige i stort sett. Och målet är då att se vilken spelare som kan leda sitt lag till allsvensk titel först. Och för att göra det lite mer möjligt för spelarna så kommer det vara så att vinner de skytteligan i sin liga som de är i, så kommer jag dra en random spelare från deras riktiga lag. Så om det är Haaland som jag drar en spelare från City och Mbappé från Real Madrid, som jag sen kommer lägga till i deras lag om inte den här spelaren har pensionerat sig. Och så kommer vi se hur de bär sig åt för att ta sig till allsvenska titeln. Och om ni tycker om sina experiment så rekommenderar jag trycka på gilla och kommentera vad ni vill se mig testa göra andra spelare i andra situationer. Så ska vi se nu hur det gick första säsongen. Den första spelaren vi kommer kolla på är Erling Haaland, som ni ser här i Kiruna FF. Har jag låst honom i 5 säsonger. Vi kommer öka på med det. Det var det längsta man kunde ge genom kontraktet. Och han har gjort 18 mål och 5 assist på 21 matcher med 8 man of the match. 7,58. Man hade ju tänkt att han skulle bli med något match i varenda match, men det kan ju vara någon annan i motståndarlaget som gör ofantligt mycket mål. 18 mål hade jag förväntat mig lite mer, kanske. Gick Kiruna FF upp till division 1 är frågan. Det gjorde de inte, utan det är inga mindre än friska viljor som tar steget, älskar dem. Och Kiruna slutar faktiskt på en fjärde plats, men Erling Haaland vinner skytteligan på sina 18 baljor. Och därför kommer vi, när vi har kollat på Kylian Mbappé också, och se om han får en spelare, lägga till en spelare i Kiruna FF då från Manchester City. Och då får man väl hoppas att de går upp nästa säsong helt enkelt. Kylian Mbappé i Trelleborg, IFK Trelleborg i division 2, gjorde 20 mål på 26 matcher, 8 assist, 10 man of the match och 7,7 i snittbetyg. Någorlunda samma målproduktion och snittbetyg. Men jag tycker Kylian Mbappé känns som att han har varit lite bättre. Frågan är, gick de upp? Trelleborg slutade på en första plats på samma poäng som Kristianstad och bara en poäng före Rosengård, så det var inte helt övertygande. Men han vinner ganska enkelt skytteligan på sina 20 mål och är en definitivt bidragande faktor till att de går upp till division 1. Båda vinner skytteligan. Vilka spelare kommer Copilot, AI-driven sökmotor, rekommendera att sätta in i de vardera lagen? För Manchester City så blir det ingen mindre än Young Player of the Year, Phil Foden. Eller han blir årets spelare, inte Young, utan årets spelare i Premier League förra säsongen, Phil Foden, som kommer läggas till i Kiruna FF och definitivt bli en förstärkning till nästa säsong. Och nu ska vi se vad Copilot säger till Mbappé. Vilken spelare som kommer komma, det är Vinicius Junior. Jag vet inte hur slumpmässigt det är, eller om det är bara den mest rutinerade eller mest kända spelaren i Real Madrid som söker mot kontakt. Men Vinicius Junior till Trelleborg och Erling Haaland får Phil Foden. Nu ska vi se hur det går säsong 2 med de här spelarna. Haaland har spelat 3 matcher mindre men gjort ett mer mål, och det är en definitivt förbättring denna säsongen när han får spela tillsammans med Phil Foden. Nu 19 mål, 9 assist på 18 matcher, ett snittbetyg på 7,98. Hur slutade det i ligan? Det blev föga förvånande en serieseger för Kiruna FF, men det är nära att Haaland inte vinner skytteligan, och då har de inte fått en spelare till nästa säsong. Men Phil Foden får bara 18 mål. Det blir väldigt lätt för Kiruna att vinna den här ligan, men det kommer bli tuffare, tror jag i alla fall. Om de inte vinner skytteligan och så. Men vi ska ta reda på nu, hur har det gått för Trelleborg som faktiskt spelar i division 1? Mbappé gör nu 23 mål på 28 matcher. Ett lite sämre snittbetyg, lite tuffare liga, division 1. Den ska man inte underskatta. 7 assist och 6 man of the match gick Trelleborg upp igen. Eller, de hade inga problem i division 1 och slutade före Hästa Frölunda. Ganska övertygande. Med 61 poäng, Kylian Mbappé vinner skytteligan ännu en gång. Men det är Vinicius Junior som tar hem bästa spelaren eller bästa betyget. Ganska övertygande, 8,0, vilket är ganska galet. Men nu ska vi då se vilka spelare som Copilot ville att ska joina Kiruna och Trelleborg. Och nu ställer vi frågan, en spelare till från Manchester. Okej, de ger mig Kevin De Bruyne. Okej, right, såklart. Kevin De Bruyne joinar Manchester City, men han börjar bli till åren, så han kanske inte kommer vara lika bra lika länge. Men han borde nog vara ganska bra för allsvenskan ändå.
Och från Real Madrid så vill de att jag ska välja Luka Modric. Och där snackar vi spännande, för att han kommer inte vara tillgänglig jättelänge till. Han kanske till och med har gått i pension. Och då är det vad det är. Men vi simulerar en säsong till. Vi börjar denna gången med Mbappé. Har Trelleborg gått upp till Allsvenskan, vilket skulle möjliggöra att de i så fall kan vinna utmaningen redan nästa säsong. Och han gör 18 mål, 6 assist, 12 man of the match. Han studsar tillbaka, 7,85 i betyg. Hur gick det för IFK Trelleborg i Superettan? Andra platsen. Och de går upp som tvåa, Västerås faktiskt, som vinner hela ligan. Men Kylian Mbappé vinner också skytteligan, vilket gör att de får till en till spelare. Jag ska säga att Modric har varit skadad under hela säsongen i stort sett och inte spelat så jättemycket. Så, och han ska gå i pension nu, så det är ett väldigt avbräck för Kylian Mbappé och Trelleborg. Men de ska få en spelare till. Men hur har det gått då för Haaland, som verkligen måste vinna Division 1 nu, så de håller något sorts avstånd till Mbappé. Haaland har 21 mål, 11 assist och 7,81 i betyg på 24 matcher. Hur såg det då ut för Kiruna? Utan några problem alls så vinner de föga förvånande med Phil Foden, Haaland och De Bruyne ligan med 70 poäng. Haaland vinner skytteligan, vilket gör att de ska ha en spelare till. Vem blir det? Spelaren Manchester City får, det är Ruben Dias. Och det är väl så bra det bara kunde bli för dem. Kylian Mbappé kommer få Rodrigo, så nu är det ett ordentligt anfall som borde kunna vinna Allsvenskan. Det ser bra ut för Mbappé. Men en säsong framåt, let's go! Då ska vi ta reda på om Mbappé har vunnit den här utmaningen. Min kamera dog, men ni klarar er ändå. Mbappé, är du segraren i det här experimentet? Han har gjort 15 mål i Allsvenskan, 8 assist på 28 matcher. Definitivt hans sämsta säsong, men det är en tuffare liga med kanske inte världens bästa fotbollslagarna. Han har väldigt, väldigt bra spelare runt om sig. Men frågan är, vann de Allsvenskan? Och Trelleborg, IFK Trelleborg vinner efter 3 raka upplyttningar. Så vinner de mest kanske tack vare Vinicius Junior, som verkar vara helt, helt otrolig. Mbappé vinner inte heller skytteligan, men det spelar ingen roll denna säsongen nu, för att de har ju vunnit denna utmaningen. Och detta avsnittet är avslutat. Men vi ska ta en titt på Haaland och se om Kiruna gick upp till Allsvenskan. Och det gjorde de tydligen efter att de kom tvåa, efter att stora mäktiga Kalmar FF slutade före dem. Inte heller denna gången så vinner Erling Haaland vinner inte heller skytteligan, utan det är Phil Foden som för första gången kommer förbi. Och Phil Foden är också bäst snittbetyg. Hur gick det för den andra spelaren som vi la till här också? Vi la in Ruben Dias. Hur många matcher har han spelat den här säsongen? 23 matcher, 7,31. Har väl definitivt säkrat upp försvaret, kan jag tänka mig. Men en sån spelare som Kevin De Bruyne, hur har det gått för honom? Är jag lite spänd på att se. 7,53, har bara spelat 4 matcher, så han måste ha varit han har varit skadad i 7 månader. Match mot Harstad, ingen aning om vad det är. Kan det vara så att något av de här lagen har vunnit när de mött Harstad? Jag tänker typ om något av lagen har gått till Europa för att de har vunnit Svenska Cupen. Det har vi inte kollat än, det är lite spännande ändå. Har något lag vunnit Svenska Cupen? Så det är inte så att något av de lagen har vunnit. Intressant är att Kalmar FF vann och sen har de åkt ner till Superettan. De kom tvåa, men Brommapojkarna har vunnit. Och sen Göteborg 2 gånger i rad, men inget av lagen har vunnit. Utan Mbappé och gänget vinner den här utmaningen. Kommentera vad ni vill se härnäst från kanalen. Så tackar jag för mig, så får ha en jättefin dag ikväll när ni nu ser det. Och prenumerera om ni inte har gjort det. Tack för mig.